Hej och superdunder välkomna till ett nytt avsnitt av Löparlycka. Innan vi kör igång så vill jag bara säga tack så hemskt mycket till er som har swishat. Den här dryga senaste veckan så har det nästan räckt helt till bensinkostnader och parkeringsavgifter, lite annat och också en ny mikrofon. Så stort tack för det. Det är verkligen en tårfylld historia varje gång jag ser att ni visar den formen av uppskattning. Men vill man swisha kan man göra det på numret här nere. Tusen tack på förhand. Men man behöver inte stötta så. Man kan ju stötta genom att gilla videon, genom att dela den vidare, trycka prenumerera och sådär. Men oavsett vad ni väljer att göra så vill jag att ni ska luta er tillbaka och känna er hjärtligt välkomna till dagens avsnitt där vi ska träffa den person som jag kallar för streakkungen. Vad det innebär, det kommer ni få veta nu. Robin von Post ska vi få träffa. Dagar som de här är inte svåra att hantera. Så jäkla skönt. Det är liksom, det är vår. Och jag ska åka och träffa Robin von Post. Det här kommer bli superkul. Ja, det ska bli kul att komma in Robin på djupet, om man säger så. Och där kommer han. Nu så är det. Här är vi Robin. Tjena! Hallå, hallå! Jädra, vad är vi uppe i? 4000 mil. Idag, men kanske. Det kommer. Totalt. Jag sitter högt. Ja, men det är rätt. Ja. Hör du, vi ska mygga på varandra. Visst låter det mysigt. Ja, det. Och sen så ska jag låsa bilen, så kör vi. Ja. Vi måste börja med elefanten i rummet. Ja. Liksom, Robin von Post, är det en adelsbrevbärarsläkte? Det är brevbärare från nordvästra Tyskland, stämmer. Ja. Ja, men vi tyckte att vi behöver lite bättre postgång här i Sverige. Min farsa jobbar faktiskt på posten bland annat. Gör han det på riktigt? Jajamän. Nej. Jo. Vad kul. På äldre dagar. Ja. Det fanns något litet gods nere i Tyskland som hette Posterholz. Sen så kom det någon krigarkung back in the days som ville ha lite hjälp. Och då flyttade släkten hit, eller någon ur släkten hit. Just det. Liksom storyn för att ge det till de som tittar, ni där hemma, är ju att Robin, du kontaktade mig på Messenger, på Facebook Messenger och undrade om du kunde köpa min bok som handlade om Runstreak. Eller hur? Ja, och sen så knackade du på hemma hos mig och sa liksom att det här tänkte jag testa. Och då berättade du lite grejer för mig som jag tyckte var så himla häftigt. Och det var om dina tidigare projekt. Ja, ja. Och vilket var det första? Året innan så drog jag igång, fick för mig på något sätt när jag fyllde året, okej. Måste man göra någonting här. Fylla år verkar ju. Det är ett sånt här bra tillfälle som man kan ta och göra någon liten livsstilsförändring eller testa något nytt och sen så kunna hålla i det. Men jag började när jag fyllde år liksom. Ja. Så då tog jag ett år när jag inte åt kött och inte drack alkohol. Ja, så du körde så båda de streakarna samtidigt? Ja, precis. Jag körde ett ren levnadsår på något sätt, eller vad vi ska kalla det. Om man säger bakgrunden till de här projekten, en nyfikenhet och se hur reagerar jag liksom, hur reagerar omgivningen, hur är det att leva som att inte äta kött? Ja. Det kan man ju prova. Just ett år till exempel. Men det är lite, det var ju lite känsligt kanske när jag är uppvuxen på en bondgård. Ja, just det. Vi hade ju grisar och grejer liksom och just det. Levde på det. Och min bror och mina bröder och far, de är ju jägare. Ja. Inte äta kött, det är ju som sagt lite provocerande. Ja. Så jag var väl, om man säger, bortskriven ur arvet där under ett tag. Men de vet ju om hur jag är också, som sagt, en prova påare. Så just det var ju liksom en prova på grej som jag ville se hur det var. De tog det kanske inte direkt som ett hot? Det blev ju mer kött i dem liksom.
Det här med att undvika kött i vardagen, om man säger så, det blir ju en utmaning på lite olika dimensioner beroende på om man ska äta lunch någonstans eller om man ska... Jag skulle säga den svåraste. Det här är två riktigt tuffa situationer under det året. Det första var egentligen när jag skulle på något sån här flashigt julbord med, där de hade liksom små piffiga grejer och ja, jag var extremt engagerad i den här matlagningen, det här julbordet. Och så bara, nej, jag tar de här vegetariska alternativen. Det hade de också lagt ner massa energi på, så att det var ju en fantastisk upplevelse det med. Men det var vissa grejer där, någon hemlig ja, kötträtt som de hade lagt till. Då. Så att den var tuff. Sen var det väl också ja, när man skulle... När vi hade grillerat skinkan på jul och skulle liksom den här skinkmackan som man provade av, då satt jag där med min hem, ja, vad var det, en rova någon rotfrukt som jag hade grillerat och gjorde en skiva av den. Det var tufft faktiskt, men jag skulle säga till vardags är det ju väldigt okomplicerat att välja alternativ till kött i Sverige idag. Liksom det finns otroligt mycket bra och trevliga alternativ. Som sagt, du tog upp din bok där. Mm. Och just det här att ha liksom ett startskott, ja, och liksom kunna hålla i är ju liksom lite nyckeln till att prova sånt här. Och sen tänkte jag då, när det året var slut, vad ska vi hitta på för något latcho att prova det här året? Ja. Och jag vet inte faktiskt riktigt var Runstreak-grejen dök upp på det sättet. Men det kan ha varit att någonting i någon lokal grupp här i Skogås eller Trångsund trickade där. Och jag fick någon sorts... Ja, men, man har alltid... Lite så, tänker jag. Det jag insåg väldigt tidigt att jag behövde liksom få på banan, det var ju att inte ha grejerna på plats. Liksom, och ha grejer med mig, att liksom skulle tänka, för det fanns ju inget om utan bara när jag skulle springa. Så att jag alltid sett till att ha med mig, liksom, så att det första tanken var ju alltid gå till liksom, hur får jag med mig prylarna om jag skulle iväg någonstans och hur får jag in det under dagen. För det var ju vissa dagar när det liksom, jaha, shit, klockan är 11:30 här och jag har inte, liksom, okej, nu måste jag ut, liksom, kosta vad det kostar vill. Och då ska man inte börja liksom leta efter grejerna. Men jag har skorna här, där, strumporna, liksom ombyte, på med allt, ger det ut liksom. Så att, sen är det ju en ganska låg tröskel. Alltså varje runstreak är ju inte så komplicerad. Det är, som det kanske låter, om man nu inte som sagt ja, har brutit benet eller sådär, då kan det vara lite tufft. Men att bara ge sig ut, har jag grejerna på plats, då känner jag att då kan jag ta en runstreak när som helst. Och just den här prestationströskeln som är så låg så att jag till och med kan liksom kliva över den, liksom ge mig ut och ta den här 1,6 kilometer när det passar egentligen. Jag hade egentligen aldrig uppnått den liksom nivån av kärlek till löpning. Nej, för vad, om vi börjar där, vad var din liksom tidigare relation till löpning? Ja, men det var ju de här forcerade, ni ska ut och springa ett varv på gymnasietiden då, springa ett varv runt den här sjön, ja, så fort som möjligt. Ja. Och en del hade ju en extrem talang och bara löpt iväg, och vissa som jag då kämpade mig runt med näbbar och klor. Ja. Och min bakgrund egentligen har varit väldigt sporadisk, extremt osporadisk. Sportig person. Jag provade lite fotboll som ung, var ganska talanglös och jag var väl en plats, stod väl i vägen då och då liksom. Och sen så sparkade jag, ja, men vi spelade ju landhockey på grundskolan liksom. Det var liksom det enda man kunde göra. Men sportsmässigt, ja, men man blev ju tvingad på gympan liksom och ge sig ut och springa, och jag hade en kille som var liksom löp, här liksom man ser, den här typiska löparpersonen, han var liksom tjuff liksom, det var swosha iväg liksom. Och jag minns någon gång som jag fällde den här kommentaren till honom när han liksom hade sprungit typ två varv runt Stensrundan och vi hade liksom hasat oss i mål på ett där. Så sa han så här, det man inte har i huvudet får man ha i benen.
Alltså det... Men så folk som blir bitna av löpningen och så säger om det här löpsteget som man får efter ett tag. Där man liksom har hållit på ett tag och det bara rullar på. Jag skulle kunna springa hur långt som helst. Ja, just det. Bara jag liksom hade tid. Och jag bara, men det har jag aldrig känt. Så jag blev liksom nyfiken och jag har försökt gånger förut att komma igång. Ja. Och så kör man lite som du skriver om i boken, att man börjar för fort. Och man skadar sig och man får bättre kondition än man klarar leder och liksom, muskelfästen och annat liksom mår dåligt. Ja. Man blir för snabb helt enkelt. Just det. Så att ja, men det har alltid avbrutits. Och sen så faller man tillbaka i det här liksom, nej men löpning var väl ingenting för mig då? Nej. Det var inte min grej. Nej, okej. Okay. Så jag skiter i det då. Då fick jag aldrig uppleva den här fantastiska löpsteget. Nej. Så jag tänkte väl det, men om jag håller i så in i helvete, om ett år borde jag i alla fall kunna ge det. Jag tror du la ut att din bok precis hade kommit. Det här var ju i november 2019 då. Mm. Tänkte jag, men det här måste ju vara en bok för mig. Ja. Och jag hade lite fattat din bakgrund också. Just det här liksom att okej, det fanns någon sorts problematik i förhållande till löpning. Och jag tyckte när jag läste boken också att jag fick det här, okej, det här är jag. Det är jag som skriver den här boken nu. Just det här, men man springer för fort och man... Man har någon sorts bild av löpningen att det ska vara på ett visst sätt och sen är det inte det, man blir besviken liksom. Men så tänkte jag, jag ger det nu, nu får jag hålla på här. Jag har alltid sett upp till dem som tycker att det är lätt att löpa. Jag har sett det liksom som någon sorts förebild att okej, vad härligt det vore. Men jag har aldrig lyckats liksom ta mig till den där löpflytet, den biten jag var lite nyfiken på när jag började med Runstreak också då, och se vart ska det här ta mig. Och lite bara spola tillbaka några år då, så gjorde jag ändå så här, vi anmälde oss till Göteborgsvarvet. Just det. Bara för att hitta på någonting i Lattjo Lajban. Och sen så tränade vi inför det. Och innan dess hade jag inte sprungit längre än en mil överhuvudtaget. Jag kanske hade sprungit en mil 4 gånger i mitt liv för att vara så här vårruset eller blodomloppet eller något sådär. Och då var det så här, den längsta man sprang var 5 kilometer och sen så kunde man sträcka sig till lite längre. Och sen så gick man lite på vilja för att det var liksom, skulle bli en mil. Men när jag och frugan tränade inför vårt kära Göteborgsvarv där då, så insåg vi det är bara att hålla ner tempot så kan man ju springa mycket längre. Det var exakt. Ju bara att liksom ta det lugnt. Mm. Och till den vindla graden att det blev som sagt nästan fjantspring då. Just det. Så att det var väl lite det jag såg nyckeln då i liksom din instruktion om man säger så. Hur ska jag liksom kunna hålla i och hålla ut i det här då? Mm. Och sen även då när det är värdelöst väder och så vidare, att tänka på alla som sitter inne och inte ut och springer. Exakt. Det gav också lite extra energi faktiskt. Eller hur? Det var väldigt givande. Och sen tyckte jag också att i och med att det här streaket blir ju... man fixar ju så att kläderna ligger framme och att allt är liksom peggat för att kunna komma ut. Det blev inte ett världens projekt. Man kan tycka att det är enkelt att stå på sig skorna, men... Men sen så ska du ska hitta dina löptights och det är ju tvätten och så vidare. Men okej, se till att jag har förutsättningen för att åka ut. Oavsett vilket väder eller vilken dag det är så ska jag liksom kunna få till det. Just det. Så det var ju lite nyckeln också. Och min ambition, tanke var ju att när jag ändå är ute och ombytt och så vidare så kan det säkert bli lite längre så småningom. Mm. Så det var väl det som gjorde att jag drog igång. Den 28 mars så ska jag ha 500 jubileum. Yay! Då blir det ett stort event här. Partaj, eller hur? Ja. Partaj i skogen. Alla får hänga på. Alla ska hänga på. Ni med. Kom hit då. Sen har vi då det här fantastiska projektet som jag också typ en eller två dagar efter dig påbörjade. Hänga på, ja. Absolut. Men tokfejlare kan man säga. Ja, redan vad efter... hände där? Ja, vad hände där egentligen? Vi behöver inte gå in på det riktigt. Nej, utan nej. Nu pratar vi om dig som har lyckats. Nej, men det vi pratar om nu, det är att Robin inledde en yoga-streak. Ja, året tog ju slut där, mitt löpår. Ja. Som var min liksom ursprungliga plan, köra ett år runstreak. Ja. Sen ska vi inte prata om den har ju fortsatt. Ja, den har ju fortsatt. Det blev lite dålig ovana där. Kan vi bara först säga så här, eller bara fråga, varför fortsatte den? Nej, men jag kände väl att när jag gick i mål på 366 dagar då, så kände jag att, ja men fasen var nära 400. Det rullade på, jag hade
alla grejerna framme. Vanan var väl där, det var väl det som var hela grejen också. Men liksom var det på riktigt också? Var det bara det som lockade att få in, alltså att nå nästa mål? Eller kändes det också jobbigt att ge upp numret, ja, liksom, siffran? Ja, nej, men ja, men visst, det var snarare det där, varför just idag? Det, alltså, det sätter det i relation till det här klassiska. Varför ska jag springa idag? Jag väntar med att springa till liksom när det känns bättre eller sådär. Ja. Här kommer man alltså in på fullaste allvar i tänk. Som är precis tvärtom. Djupt missbruk. Varför ska jag sluta idag? Ja. Det här är världens sämsta dag att sluta springa på. Nej, men sen kan man väl säga då också att min... Jag har ju inte känt fortfarande det här fantastiska löpsteget själv. Alltså jag känner inte så här att wow, jag flyger fram. Experimentet har väl visat det då, att jag kanske inte har det här naturliga löpsteget i kroppen på det sättet. Men vad är ett naturligt löpsteg? Jag vet inte. Nej. En svår fråga. Du springer liksom. Ja. Nej, men som sagt, det intressanta var väl kanske i höstas när jag tog hjälp av den där Garmin coach då, som liksom pressade mig lite. Ja. Så jag sa, nu ska du klara 600 gånger 4 på det här tempot. Och jag bara, det kommer aldrig gå. Nej. Det är inte mitt tempo liksom. Nej. Så provade jag att trycka på lite. Ja. Och efter den perioden så ser jag ju i mina liksom loggar att jag springer fortare. Men jag hade ju ändå en tanke att jag kanske skulle sluta då när jag fyllde år. Så att jag hade ju redan tänkt ut att måste liksom hitta någon nya lilla experimentet där jag kan utsätta mig för något nytt och intressant att se. Vill du alltid att det ska vara? Alltså, har du något mål? Kan det vara ett för lätt och då känns det inte lika lockande? Ska det vara svårt? Ja, lite nyfiket i alla fall. Och jag tror att ni... lite det här som runstreaken var ute efter. Att jag känner ju inte direkt att jag blev liksom löpmästare. Nej. Liksom första månaden. Nej. Utan de här små förbättringarna, eller vad man ska kalla dem, som ändå adderar upp. Just det. Och till slut, efter ett år, det är ju jättemånga dagar. Ja, visst. Vad kan det här göra med kroppen? Ja. Och då blev det ju just yogan, i och med att man är i den åldern man är, så blir man ju inte liksom vigare och mer graciös. Nej. Så att jag kände att ja, men det borde ju vara ett bra trick att se om jag lägger 365 yogapass i rad. Mm. Hur förändras min kropp och min... Mitt sinne kanske man ska... Ja, precis. Mer på, med hjälp just av det. Det. Och att det ska vara något mer än bara att testa 10 dagar. Liksom, utan det ska vara ganska kännbart liksom, som ett år ändå och är. Och sen ingen stress. Nej. Att jag liksom måste känna framsteg varje vecka. Nej, och det, även det. När det är liksom lite smart. Tungt någon vecka och man inte känns... Åh, det var väl lite tråkigt. Mm. Så har man ändå streaken att hålla sig i. Och känna att ja, men jag har ju ändå lagt alla de här dagarna bakom mig nu. Nu kan jag liksom ta några dagar till. Och så vet man ju... Det går ju över. Om man hittar inspirationen, det blir sånt här väder. Ja, exakt. Men och nu, så att du inledde en yogastreak helt enkelt. Jajamän. Och vilken dag yogar du idag? Idag blir det 104. 104 dagar. Ja. Liksom, hur började du? Var det på nätet du sökte liksom inspiration? Ja, nej, men lite som med löpningen där så måste man ju acceptera att man fjant yogar i början. Ja. Man ska inte ha så många som tittar på, känns det som. Nej. Det var liksom inte min naturliga kroppsställning ofta. Nej, så att jag laddade ner en app. Aha. Som kunde generera ett nytt pass varje gång. Okay. Och jag kunde själv ställa in vilken röst som skulle instruera och det kändes som att jag kunde hitta min modell, plus att jag kunde liksom ställa in att jag kunde prova på lite olika stilar och sådär. Så att det var, det blev liksom vägen framåt för mig att kunna, där var det gitt. Ja, vi har så att det var så det började. Så att 100 dagar är inte mycket när man har suttit still i en kontorsstol liksom i flera år. Så att jag går inte lätt ner i spagat än. Om ingen bänder upp benet på mig kanske. Nej, precis. Så att, men där kände jag väl då att okej, men jag har jättemånga dagar kvar. Mm. Det kan, de här små förbättringarna kan ju faktiskt, eller det är ju det jag vill ta reda på framförallt. Ja. Hur kommer det kännas om ett år? Hur känns det efter 104 dagar? Alltså, vad är den största skillnaden? Lite som... Alltså inte så mycket fysiskt kanske som att man liksom har hittat lugnet i det hela. Att jag har hittat liksom, okej, jag känner igen
de flesta positionerna. Mm. Jag vet vad det är man ska fokusera på. Jag kan, ja, men tänk dig att du kör bil. Mm. Så det är väldigt mycket fokus i början på, oj, nu ska jag dra i den där spaken och blinka. Ja. Och nu ska jag göra ditten och datten. Mm. Men sen får man ju den här vanan. Att det liksom bara, ja, okej, så här gör jag den här positionen. Då kan jag börja använda min mentala budget till, ja, att fokusera på annat. Just det. Till exempel, ja, andas in i rätt regioner i kroppen och så vidare. Det där har jag aldrig fattat, det får du lära mig sen. Hur man andas in i rätt regioner. Ja, när man känner en liten, att det liksom spänner på ett speciellt ställe. Och okay. Liksom andas in där och sen när du andas ut så kan man liksom bara känna hur du släpper då. Förhoppningsvis någon millimeter till. Okej, okay. Vad härligt, ser jag fram emot. Men det var just, jag tror, ja, men det var någon podd jag lyssnade på där de pratade om det här hur man lägger till nya vanor och så vidare. Och vissa typer av vanor kan du inte släppa sen. Alltså du, om jag skulle säga åt dig, kör bil genom Stockholm utan att blinka. Ja, jag hade blinkat hela tiden. Ja, det är det enda man tänker på när man lär sig att köra bil. Det är hur, ja, nu ska jag blinka och titta i alla speglar och så vidare. Ja. Sen bara går det av farten. Det kanske är det som är också min förhoppning då, att både yogan och runstreakandet ska liksom bara, ja, men det bara rulla på. Liksom. Jag ska inte behöva tänka på det. Jag ska inte behöva arrangera detaljerna kring ut. Att det, jag kan flytta liksom, på självmant, som en liten autopilot. Som liksom en liten vana. Ja. Hur är det liksom jag och afasi? Alltså. hur är rörligheten? Alltså rent fysiskt bara. Liksom. Har du blivit mycket vigare? Nej. Men, nej, nej. Vi tar om det. Nej, men ja, det är svårt att bedöma sig själv också i och med att man gör så små förändringar. Ja. Det är lite som runstreaken känner jag också. Där, klart jag kan titta på klockan och se att oj, vad lätt det var att springa den här dagen. Mm. Men yogan har ingen, det finns ingen klocka på hur vig jag är. Nej. Men jag kan ju bara föreställa mig att det vore konstigt om jag inte blev vigare. Så är det ju. På 100 dagar. Hur länge yogar du varje pass? Ja, men jag satte upp en minimum av 15 minuter yoga och 3 minuter avslappning. Så att jag får liksom, den här lägsta nivån är väldigt låg. Jag ska inte känna att det är en belastning av, liksom för familjen eller för min vardag. Ja. Utan det ska kunna liksom betas av. Ja, men exakt. För mig framstår ju du som en otroligt sansad person. Väldigt lugn och liksom, stress känns inte riktigt som din grej. Alls. Ja, jag kan bli engagerad, det är väl det som kan få mig passionen kring något. Känns det inte som en positiv stress dock? Till skillnad från den här negativa stressen menar jag. Att man, du verkar, jag kan tänka mig att du liksom, du går igång på någonting och sen är det med en glad inriktning och så liksom. Ja, men försöka se lite positiva, det skulle man väl kunna säga. Att, för jag tänker, där har du märkt liksom någonting med det mentala med dig själv ändå, har du blivit ännu lugnare? Eller det som så? Finns, och det kanske, jag vet inte om det var före eller efter eller under yoga-biten här, är någon sorts möjlighet att betrakta sig själv lite utifrån. Ja. Och så i en situation om man blir väldigt engagerad eller uppjagad eller alltså stressad rent fysisk, eller psykiskt stress som ändå tar sig någon form av fysiskt utlopp liksom. Just det. Man liksom känner att man får ont i magen eller framloben börjar liksom hetta. Så kan man åtminstone liksom bara andas in och tänka att, ja, men okej, det här är en tanke liksom. Jag kan ta en liten båt, sätta den tanken eller den här situationen och så bara iväg med dig liksom. Så att det skulle väl kunna vara någon sorts modell för att blir lite mer tillfreds i alla andra situationer. Men det känns som att det är påtagligt att det har blivit lite så. Oops. Ja, nej, men sen vet jag inte. Jag har ju provat lite olika, att köra morgonyoga, kvällsyoga och på dagen yoga och så vidare. Och vad är bäst där då? Jag skulle säga att en riktigt skön kvällsyoga där ändå kroppen är mottaglig för att liksom börja böja på sig och gå, stå upp och ner och fram och tillbaka. Just det. Egentligen både mentalt och fysiskt är väl det som jag föredrar då. Ja. Man skulle ju kunna tänka sig att det vore skönt att böja igång kroppen med yoga. Men jag tycker mest att det känns som ett obehag. Ja, precis. Och sen är det också som sagt, jag kan ju känna att till viss del att ett yogapass ger mig en chans att få. Jag vet att du brukar prata om den här parentesen i vardagen, att man liksom kopplar ifrån lite kring stresssituationer och annat, att liksom går in i sin egen liten bubbla. Just det. Och kan liksom
ja, andas lite, en andningsbubbla helt enkelt. Just det. Och den kan vara skön att få, kanske inte precis när man har vaknat upp. Nej. Men lite framåt kvällningen så kan man, montera ner sitt engagemang, ja, mentalt. Just det. Favoritmässigt så hamnar ju de typerna av övningar där man kanske känner att man gör framsteg. Alltså att man känner de här små liksom grejerna. Okej, nu kan jag liksom... Happy baby! Ja visst, förut så var jag tvungen att ta under låren. Nu kan jag liksom nå ner till fötterna och liksom hålla liksom... Så att det blir liksom en annan... Ja, de här framstegsövningarna där man känner att man ändå går framåt. Och sen så skulle jag säga att liksom själva avslappningsbiten är bra. Man är liksom uppe i varv. Jag har ju kört mycket på kvällen liksom, när jag avslutar dagen egentligen med ett yogapass. Och då skulle jag säga att just den här sista... Man liksom kör en aktiv yoga och sen så får liksom totalt slappna av, släppa allt. Känna liksom hur man smälter ner i marken och egentligen ner mot jorden som liksom... Och liksom flyter ut över jordens yta. Det är en jäkligt bra känsla för mig. Så det får nog bli favoriten där. Så lite döda kroppen på slutet. Lite happy baby och krigare 2 kanske. Stark position. Ja, det får bli också. Bara att ligga ner i avslappningen. Och känna att man är som en liten... myra liksom på jordklotet och känner liksom att man håller hela jorden under sig och man känner att man liksom bara susar fram i universum och bara liksom man bara ligger där och reflekterar. Det är liksom en häftig känsla, men ja, minns jag inte frågan alls. Mitt bästa tips för den som vill börja med en runstreak skulle jag säga är att sänk ambitionsnivån till det minimala. Alltså se till att det är bara det du ska ta dig över idag och imorgon och dagen efter det. Och sen blir man förvånad. Jag blir liksom förvånad när jag tittar tillbaka på mina löpningar och säger så här: det känns inte som så mycket. Vadå liksom? Ja, jag har varit ute och sprungit några dagar här liksom. Men sen när jag började titta på varje... Jag tog ju en bild varje gång jag sprang. Så började jag titta på varje bild. Tjuk, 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 tjuk. Shit! Jäklar vad många. Så att jag menar, bara börja lägg en dag efter en annan med låg nivå. Se till att ha allt på plats så att det inte behöver liksom bli en tröskel varje gång man ska ta sig ut. Och som sagt, sänk förväntningarna på att det ska bli, att du ska bli världsmästare på och liksom i speed eller i uthållighet, utan det är liksom själva att du kommer ut som är featuren egentligen under alla de här dagarna då. Jag har ju kört lite yoga som sagt, men nu har det blivit allt för sällan. Men vad var det som hände då? Nej, men var det ambitionsnivån som varit lite för hög? Ja, eller tvärtom. Nej, men jag bara glömde helt enkelt. Ah. Vilket jag hör att folk gör med runstreak, bara glömmer bort. Ah. Och det kan ju inte jag relatera till. Och där är det nog att jag har ett projekt, runstreaken, som jag verkligen brinner för. Och sen kan det vara att jag... Ja, men rent krasst så är jag inte lika engagerad. Jag är lite för engagerad. Så pass oengagerad att jag kan glömma bort det. Ja. Och det kan jag inte med runstreaken på samma sätt. Ja, det skulle vara så fatalt. Du har liksom monterat upp de här 1100 dagarna i rad. Liksom. Ja, det skulle precis. Inte vara värt att liksom råka. Ja, det händer liksom inte. Men där hade jag ju en sån situation, faktiskt både på runstreaken och på vegetarianismåret då. Ja. Där jag nästan råkade liksom. För att, ja, men det var som sagt en stress idag. Man liksom har allt i kaos och hej och hå fram och tillbaka. Så bara till slut så dör man i soffan. Ja, nu pratar vi inte om vegetarism. Nej. Utan hur runstreaken då. Ja. Och sen vaknar man upp då 11:30 och inser damn it, det var ju det här med att springa som jag borde ha gjort tidigare på dagen. Ja. Så att jag har satt ett larm nu faktiskt så att jag bara får en dubbel. Nu när man är uppe så här, då känns det lite som sagt den här insatsen att missa skulle vara så otroligt tråkig. Precis. Min ingång
kring att streakifiera det hela är ju att hitta den här uthålligheten. För jag vet ju att jag kommer inte bli, alltså titta på min kropp och min, jag är inte en yogamästare. Och jag inser att jag aldrig kommer bli det kanske, och jag kommer nog, och jag är liksom mest bara nyfiken på, kommer det här att bidra till någonting? Så då skulle jag säga att se det, alltså jag skulle nog säga att tipset är att köra en streak av det. För att inte liksom tappa tilltron till att det kommer att lösa sig till slut. Det kommer att bli bättre. Jag tror att lite som den här genombrottskänslan kring runstreaken hoppas jag ju att jag ska få även kring yogan. Att det liksom, okej, där kommer jag liksom, där tog jag nästa steg. Med tillräckligt många liksom aktiviteter bakom mig. Lite som när man kör bil. När du precis börjar köra bil så har man ju liksom fullt koll på hur man växer spaken är och hur man drar i spaken och så vidare. Till slut så sätter ju så där i kroppen och du kan liksom gå över i någon annan sorts fokus på att köra bil och hålla koll på var alla människor är och var barnen springer ut genom saker. Och då kan man ju, då skulle jag säga så här att yogastryken för mig nu är inne i den fasen att det mesta går lite på autopilot rörelsemässigt. Jag hittar positionerna, jag känner igen saker och jag kan liksom börja liksom, ja, använda hjärnan till något annat än att bara tänka på hur jag ska liksom positionera mig. Så att lite som vi pratade om förut, det här att man liksom går i steg, sinnet, kroppen, tar lite steg framåt. Så att börja och vara uthållig. Jag tror inte, det kommer in, om man inte liksom är byggd för att vara yogamästare så tror jag uthållighet är liksom nyckeln, och streaken skulle kunna vara ett sätt att liksom ge det uthållighet, liksom få den här kraften av streaken i nyckeln som gör att du kör en dag till trots att du kanske inte, aha, men det här är ju en dag till bara. Jo, men titta tillbaka på alla dagar du har gjort. Ja, för er som tittar så är det ju inget hopp alls, men för mig och Robin så är det ett ganska rejält hopp från det att vi filmade senast. Ja, nu är vi här. Nu är vi här igen. Ja. Det är 4 månader sedan som vi spelade in det som de som tittar precis har tittat på. Ja, vad innebär det? Hur många dagar har du sprungit? Vilken dag är det du springer idag? Idag är det 578, så jag har passerat de där magiska 500. Ja. Det var ju konstigt att det lyckades. Med 78 dagar? Med 78 dagar. Nu har det blivit väldigt nära 600. det tar aldrig slut här. Oh no! Jädra streak. Ja, det strikas på här. Var det fram och tillbaka. Ja. Men som sagt, men det gick ju bra. Passagen av 500 gick enligt plan. Ja. Så att jag är helt nöjd med den, och sen så var det ju så fruktansvärt inspirerande och fint väder här nu, så att nu har man ju inte kunnat sluta med runstreaken, ska man väl. Såklart. Det går ju inte att liksom göra på något sånt där sätt, man måste göra på något sorts med fyrverkeri på något sätt. Ja. Hur är det med yogan då? Hur många dagar pratar vi där? Yogan, där tar vi nog och klockar in på 212 dagar nu. Har du gjort det idag, yogat? Inte än. Det brukar avslutas med en liten yogasittning för att klämma av dagen. Då lovar jag att göra det när jag kommer hem. Ah. Härligt, jag är inspirerad av dig nu, så det ska jag faktiskt göra. Men du pratade ju innan här, kommer jag ihåg, om det här med det här flytet. Den magiska löpkänslan. Den magiska löpkänslan och det magiska löpsteget när det känns lätt att ut och springa. Har du kommit dit nu? 578 dagar senare. Vet du vad? En dag för några veckor sedan så tittade jag ut och så, fasen, det vore rätt nice att ge sig ut och springa ett varv. Det är jättebra. Vem är jag? Vem är jag? Det var lite så känslan var faktiskt. Vad konstigt det känns att jag är lite sugen på att ge mig ut och springa nu till slut. Ja. Gud vad gött. Det var ju som sagt på något sätt kvitto på att det gick att vänja sig vid det här med löpning, bara man håller ut. Ja. Håller i. Ja, men precis, håll ut och håll i.
Det är väl grundbudskapet någonstans. Det är avistrikares motto. Så är det. Håll i, håll i. Sjukt kul att du har kunnat inspirera alla. Nu ska Robin och jag ut och springa. Tusen tack för att du ville vara med. Ja, men tack för att jag fick vara med. Nu kör vi. Vissa människor väcker ens nyfikenhet. Andra blir man genuint fascinerad av. Somliga mår man bra av att bara ha nära sig eftersom det inte finns någon som helst friktion. Robin uppfyller för mig alla de tre kriterierna. Och jag hoppas att hans nyfikenhet, positiva inställning och lekfullhet har inspirerat dig, oavsett vem du är och vad dina mål är. Själv funderar jag på att göra ett nytt försök på en yogastreak. Tack för den boosten, Robin von Post. Jag tror att om jag måste välja mellan yogastreaken och runstreaken så får jag nog säga att runstreaken är viktigare att hålla som en streak i mitt liv. För att jag riskerar mycket snabbare att falla tillbaka på att det var ju skönare att ligga i soffan. Yogan kan jag nog på något sätt mer liksom acceptera, jag menar, få in i min naturliga vardag utan att det liksom behöver streakifieras. Så att då väljer jag faktiskt runstreaken. Men fråga mig igen när jag ska avsluta min yogastreak. När jag har 365 dagar.